När ljuset tänds, det är dags att springa in. Micke, det blev lika sist hemma mot Montpellier. Vad har du att säga om matchen sist? Jättekul sak för oss såklart. Det, även om vi har gjort mycket bra i den här klubben, så är det ändå ett historiskt resultat skulle jag vilja säga. Det är inte så många gånger vi har tagit poäng, om man nu ska säga så, utav en klubb av den digniteten. Så att lika mot Montpellier är någonting som vi alla ska vara jättestolta över och visar att vi i mångt och mycket är på rätt väg med det vi jobbar med. Är det något speciellt du är nöjd med i den här matchen som du känner att det här var jättebra från våran sida? Den viktigaste saken skulle jag vilja säga är disciplinen. Mot de här världslagen så är det helt omöjligt om man ger bort bollen för många gånger på enkla grejer. Det lyckades vi hålla ner hyfsat. Ibland hamnar man i svåra situationer och då får man acceptera att man ibland tappar boll. Men dels att vi inte visade för mycket respekt och dels att vi hade en disciplin som ändå gjorde att även om det ibland såg lite trögt ut framåt, så hellre det än att vi chansar för mycket. För tappar man bollen för många gånger så är de ju allt för skickliga på att kontra. Då lämnar vi den matchen. Vi går över på returmatchen då som spelas i Montpellier på tisdag. Inför den matchen då, vad bär vi med oss från matchen hemma? Det är just det med disciplinen som blir viktigt. Om vi åker ner och när det blir lite mer kaos i hallen och de har en fantastisk stämning där och är väldigt trygga med att de är bra hemma, så får vi helt enkelt inte ge bort bollen för mycket. Sen så är det klart att vi behöver få lite bättre utdelning på de klara chanserna, även om det är världsmålvakter vi möter. Han är med i Frankrikes landslag nu, han som stod sist, och folk kanske inte riktigt har koll på honom, men det är ju riktigt bra kvalitet. Så det är inte så konstigt att vi missar. Men jag bara konstaterar att ska vi ha chansen så behöver vi maxa våra fria skott också. För att vi kommer ha perioder där nere där det kommer vara extremt svårt att komma till läge. Och det blir ett otroligt tryck i hallen och den fysiken de kommer med i kontringen där de bara fortsätter. Och så kommer det bli tufft i perioder och då gäller att vi inte ger bort för mycket. Hur mycket spelar resultatet på hemmaplan roll där nere? Tror du? Det är 24-24. Är det något som du går och tänker på att resultatet spelar någon roll? Det gör det i alla fall att vi på pappret har en möjlighet. Det är ingen snack om att hela handbollsvärlden är ganska klar över att det här borde Montpellier naturligtvis klara av. Och det tror jag de tänker själv också. Och det är väl där vår chans ligger. Det hade varit en helt sjuk grej om vi hade lyckats slå ut Montpellier med att vinna där nere. Det ska vara omöjligt, men vi har gjort saker för den här klubben som inte folk tror på, så att vi åker ner och ska verkligen ge en chans, även om vi är medvetna om att det är ungefär 100 gånger pengarna på att vi ska gå vidare, så att, men väldigt häftig utmaning i alla fall. Så vi stort lycka till, Micke. Tack så mycket.